säkert märker på titeln och denna, så ska jag prata lite om studenten. För det är så att jag tar studenten om 3 veckor. Och jag tänkte att, eftersom att jag känner att jag vill liksom så här göra videos och sånt, jag tycker det är kul, så tänkte jag att den första videon kan vara bra om att jag pratar om studenten, eftersom det är typ det som händer i mitt liv just nu. Och jag går 3:e året på en skola som heter Ljudobildskolan, och jag går programmet musikproduktion, och om 3 veckor så tar vi studenten! Woo! Alltså jag är så taggad! Jag är så taggad verkligen, och jag tänkte att eftersom jag ska snacka om studenten så tänkte jag att jag kan ha på mig min mössa, så att det blir, så att man får inte rätta feelingen liksom. Jag ska prata om liksom hur det känns att ha studenten, vad som är bra att tänka på inför studenten och alltså allting som har med studenten att göra. Jag kommer gå igenom allt med er, så jag tycker att vi börjar. Och jag ska börja med att berätta hur det känns och alla känslor som är just nu och så vidare. Jag har ju snart gått skolan i, vad blir det, 13 år? 12, 13, ja, någonting sånt i alla fall. Och det är en hel del år. Och jag kommer ihåg, jag har varit med om 3 studenter. Det var först när jag gick ur 1:an i lågstadiet. Då var jag 7 eller 8 år. Och då tog min moster studenten. Sen så var det för 4 år sedan, precis när jag skulle börja 9:an. Då tog min kusin, min äldsta kusin, studenten. Och sen förra året tog min näst äldsta kusin också studenten. Och i år är det min tur och nästa år är det min brors tur. Men först är det min tur! Så du får vänta 1 år till, Emil. Vad heter det? Det känns bra. Det känns helt underbart. Just nu är jag så jävla skoltrött. Och ja. Men jag känner att jag är ganska klar med skolan nu, så jag känner att det ska bli så himla underbart att ta studenten. Och jag har väntat på den här dagen så länge. Ja, alltså, jag tänkte att när jag började 3:an i höstas, så tänkte jag att det här kommer bli det segaste och längsta året i mitt liv. Men det har faktiskt gått väldigt fort. Våran student är väldigt sen i år. Den 10 juni tar vi studenten. Och jag vet att det är andra städer som tar typ andra eller 3 juni. Någonting sånt. Det var antingen andra eller 3. Vissa tar... Jag vet en stad som tar nästa vecka. Alltså det är... Min kusin sa att där hon bor så tar de studenten nästa vecka. Om ni tar studenten nästa vecka, då är jag fett avis på er. Jag vill också ta studenten. Och nu så tänkte jag prata lite om saker som är bra på att tänka på inför studenten. För det är säkert många av er som tar studenten också. Eller ni kanske tar studenten nästa år som min bror. I alla fall, saker som är bra på att tänka på inför studenten. Var tidigt ute med din balklänning. För alltså, jag var väldigt tidigt ute med min balklänning. Men jag har hört andra historier om... Alltså jag har hört från andra liksom, när de har tagit studenten, att jag var sent ute och det var jobbigt att hitta en klänning och bla bla bla, storlekarna var slut eller så fanns inte den jag ville ha. Ja, så var tidigt ute med din balklänning. Du behöver inte kanske vara ute lika tid med din studentklänning, men det kan ju alltid vara bra att börja kolla. Jag tror att jag fick hem min, alltså jag beställde hem min studentklänning i, kan det vara februari, jag tror februari, eller mars, februari tror jag att jag beställde hem min. Och fick den i typ slutet av februari tror jag, eller om det var början på mars, någonstans där. Och sen även studentmössan fick jag hem i mars. Och som ni ser, det är den här nya. Det är den här nya kristallmössan, den är ju så fin, det är verkligen, alltså det är jag verkligen. Så, ja det är,
sig sin egna stämmelse så som man har längtat. Man bara, ja, och sen andra, en grej till som kan vara viktig. Det här kom jag på för kanske typ, eller det var inte jag som kom på det, utan det var min kompis Julia som kom på det. Det var, vi var ute och shoppade lite en dag. Och så provade hon en vit klänning. Och jag bara, har du inte köpt din studentklänning än? Och sånt där. Hon bara, jo det har jag, men jag tänkte att jag behöver en till för till kvällen. Och då tänkte jag faktiskt att det är ju ganska smart ändå. För alltså, tänk när man står på flaket och under kampanjfrukosten och allt sånt liksom på dagen. Folk står säkert med liksom sån här vattenpistoler med liksom alkohol i, och så kanske de sprutar på en och det råkar komma på klänningen så det blir fläckar och sånt där. Eller att de spiller på en och så. Då är det inte så kul eller fräscht att gå ut med den klänningen på kvällen sen. Så därför så köpte jag faktiskt en till klänning. Så jag har två studentklänningar, en som jag ska ha på dagen och en liten billigare variant som jag ska ha på kvällen. Som en backup liksom om någonting skulle hända med klänningen jag har på dagen. Så det tycker jag verkligen att ni också borde ha i åtanke. Att ni behöver ju inte ha det, men det är ändå smart ifall att liksom. För det är inte kul och så står man där och fan, hela klänningen är fläckig och man bara, jag har ingen annan. Men jag får gå ut med den ändå, det är inte så kul liksom. Så det är ändå någonting att tänka på. Sen så, jag var väldigt, väldigt confused när jag skulle välja skor till studenten. För först tänkte jag bara, ska jag klacka, ska jag sneakers? Och jag tänkte, nej men jag ska sneakers för gud vad jobbigt att gå runt och klacka, bla bla bla. Och sen tänkte jag, alltså jag har ju vita Converse, men jag känner att om saker skulle bli förstört genom att folk spiller och håller på, då vill jag inte liksom ha mina Converse, för de är ändå ganska dyra. Och jag har inte lust att liksom lägga ut 700 spänn på att köpa ett par nya bara för att några råkade spilla lite dricka liksom. Visst, det går ju att tvätta, men ändå, alltså, jag är ändå ganska rädd om mina saker, så nej. Och så var jag ute och kollade på sneakers då, alltså vanliga sneakers, vita, några billiga liksom. Men jag kände, alltså jag vet inte, jag kände bara, jag vill inte ha sneakers. Och så tänkte jag, ska jag ballerina? Men det kommer bli för platt liksom i fotsulan. Det kommer göra ont efter ett tag och sånt där. Och jag hittade faktiskt ett par riktigt underbara klackar på din sko, tror jag det var. Det är såna här chunky klackar typ. Det är, jag kan visa hur de ser ut, men jag ska bara hämta dem. Jag visar en sko bara, men det är så här ser den ut. Och det är liksom, alltså det är med spänn och det är ändå ganska hög, ganska så hög sula ändå. Och jag gillar att det var så här, alltså vad heter det, chunky heel eller vad man nu brukar säga. Och de gick på 399 tror jag. Och de, jag testade dem lite, både i liksom butiken, men jag hade testat dem och gå runt i dem en stund hemma. Och de är väldigt bekväma att gå i faktiskt, eftersom att klacken är så pass tjock. Men jag tycker att alltså, de är hur fräscha som helst. Men ja, de kommer nog bli väldigt bra. Så det får ni känna lite hur ni vill. Men ha inte skyhöga klackar. Och för guds skull, ta inte stilla klackar. För det, ni kommer inte orka gå runt i det hela den dagen liksom. Ni ska alltså kampanjfrukosten för oss i alla fall börjar med typ 6 på morgonen tror jag. Och sen så alltså, man kommer ju vara igång hela dagen. Fram till liksom, alltså sent på natten där. Så ja, tänk verkligen på vilka skor ni har på er så att ni inte får skitont i fötterna liksom. För det är ingenting att rekommendera, utan ha några sköna. Och ska ni ha klackar, ha några såna här liknande med tjockla. Och inte för höga klackar, för det kommer nog bara bli jobbigt. Fast är ni väldigt vana att gå i klackar, då känner ni ju bäst själv. Men ja, eftersom att det är en väldigt lång dag så de kommer nog bli perfekta. Ja, det var ju några tips. Sen också, om ni tar studenten nästa år, för ni som tar, er som tar studenten detta år så kanske det blir lite svårt. Men ni som tar nästa år,
börja spara nu, börja spara redan nu, för ni kanske känner att ni vill fixa naglarna, ni vill göra spraytan, ni kanske vill fixa håret, ni vill fixa fransar, och sådana saker kostar. Så börja spara redan nu. Och för jag kommer ihåg, jag började spara redan förra våren. Så jag kommer förmodligen, jag har inte riktigt bestämt mig än, men jag kommer förmodligen att göra spray tan. Och så ska jag fixa naglarna också, för mina naglar är inte så fina just nu. Men och sen så frans, alltså fransar kommer jag inte fixa, så jag har ju lösögonfransar, så det sätter jag ju på själv. Och sen så kommer jag bara liksom locka håret lite, men annars så eventuellt spray tan och naglar. Så börja spara nu. Och ja, alltså studenten kostar en del pengar. Så ja, det är mitt tips till er som tar studenten de kommande typ 2-3 åren. Spara, spara, spara. Och sen, vad finns det mer att tänka på? Det känns som att jag har gett mina bästa tips för studenten. Och hur, berättat hur det känns och sådär. Ja. Gud. Alltså, jag känner att jag har gett mina bästa tips och sånt. Det känns som sagt väldigt bra. Det ska bli så kul att ta studenten. Jag har väntat så många år på det här. Och alltså, jag kan fortfarande inte förstå att jag faktiskt har studenten i år. Alltså, det kommer nog bli bland de bästa dagarna i mitt liv. Alltså, det kommer bli bra, tror jag. Och alltså, ja, just nu, alltså, nu märker ni på mig att jag vet inte ens vad mer jag ska säga. För det är så mycket som snurrar i huvudet inför studenten, men ja, jo, också bra grej att tänka på. Det här kan ändå gå till er som också tar studenten i år. För ofta så kanske man är utomhus och har partytält och sånt. Men såklart hoppas på att det blir bra väder, soligt och fint. Men skulle det regna, så ha en lokal bokad. Eller alltså, se till att kunna ha någonting som ni kan gå in i, för alltså, det är inte kul om man står där och det börjar regna liksom. Peppar, peppar, ta i trä. Jag hoppas ju verkligen på fint väder. Men alltså, ja, som sagt, man vet aldrig. Men det var alla typ mina bästa tips för studenten. Och så det var alla allt som jag hade för denna videon. Jag hoppas att ni har fått bra tips. Och att ni känner att ni har mina tips till användning. Och att ni tyckte om denna videon. Om ni tycker om videon, så gilla gärna och kommentera om det är någonting mer som ni vill ha svar på. Om det är någonting som jag har missat, eller ja, om ni har allmänna frågor liksom. Och glöm inte att subscriba. Och nu ska jag, ja, nu ska jag ta mig igenom de här tre sista veckorna. Och jag kommer göra en vlogg, absolut. Jag kommer att vlogga för fullt när jag tar studenten. Och jag kommer vlogga förberedelserna och ni kommer få vara med på allting. Så nu kör vi. Nu kör vi, tycker jag. Hejdå!